Sitter här i Grekland. 0500. Lyssna på hiphop. Jag ska läsa det bredvid. Va? Inte här i Sverige. Håll käften, mycket mer än fin. Nej, snälla. Jag hjärta. Vi saknar dig. Så här mycket. Oj, hon sjunkar någonting. Hoppas du lyssnar på hiphop i Grekland. Typ 50 grek. 50 grek. Vänta, jag grek. Ingen grymma nere. Kommer på fler. Peter grek. Emmy grek. Emmy grek. Jag tänkte också säga mina. Emmy grek. Ja, vi ska vara seriösa. Chris Greg. Hoppas du äter mycket ost. Greg Brown. Du vill säga en idiot. Ja, just det. Och oliver. Och feta ost också. Och feta kossor. Och mjölk. Och harsvansar. Jo. Sitter här i Sverige. Lyssna på barnvisor. Sitter här i Sverige. Barnvisor. Nej, vänta. Hur fan gick det till? Du vet det annat. Ja. Ja. Ja, när... Ja, vänta, så. Oj, det här är spelat in.